Cold fingers. Cold clarinet. Känns en ära att få vara här. Och vi spelade ett inledningsstycke här som vi valde med tanke på att det finns en... Högre tack! Jag talar lite närmare, blir det bättre då? Ja. Tack! Jo, det finns en man i Moskva som sitter och maskerar lite för sitt eget folk vad han håller på med. Så därför valde vi en inledningslåt som heter This Masquerade. Det var därför vi valde den. Nu lämnar jag mikrofonen till Jeanette här. Tusen tack kära Annika och Mats. Och tack fina österlänningar som har kommit hit. I dessa tider brinner våra blågula hjärtan för ett land i öster. Jag blir så varm i hjärtat av att se att så många av er har kommit hit för att dela den här stunden med oss och tillsammans visa vårt stöd och vår solidaritet med Ukraina och krigets offer.
När jag var liten spelade jag dragspel. På min låtlista fanns visor som Maj på Malö, En sjöman älskar havets våg, men också I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Lilla sjuåriga jag förstod inte. Texten talade om krig, soldater och vapen. Jag såg inget krig och vapen och soldater. Det fanns inga nyheter som jag kunde ta mig an och internet fanns inte. Allt jag såg var fred. Även om jag nu förstått att det kan pågå krig fast att man varken hör eller ser det, så måste jag erkänna att det är väldigt svårt att ta in. Här står vi, denna stilla, vackra måndagkväll, och allt är tyst och stilla. Det är omöjligt att förstå att på andra sidan havet, en bit bort, pågår fullt krig och människor kämpar för sitt liv och sin frihet. Ukrainas kamp för rättvisa val, demokrati och längtan att tillhöra vårt Europa har pågått länge. Det tog många år och en fullskalig rysk invasion för att vi fullt ut skulle förstå vad som står på spel. Men nu är vi där. Det känns oerhört skrämmande och ledsamt. Att bestämma sig för att samla till manifestation var inte självklart. Vad hjälper det, tänkte jag. Men i denna svåra stund så vilar ett tungt ansvar på alla goda krafter. Och det känns fint att få dela den här stunden med er alla. Även om vår insats kommer att kännas futtig i jämförelse med den som ukrainarna står inför. I förra veckan talade jag med företrädare för Palanga i Litauen, vår vänort. De känner och delade vår ledsamhet och vår oro. Bara förra året firade de faktiskt 30 år av självständighet. De vet vad det innebär att slåss för sin frihet. Och jag vill berätta för er som var engagerade då, under den tiden, att det här spelar fortfarande roll för människorna i Palanga. Man pratar historien om en telefax som skickades till Palanga med texten "Vi finns, skriv om ni behöver hjälp" har betytt oerhört mycket för dem. Det mentala stödet var väldigt viktigt. Det var viktigt för Litauen då och det är viktigt för Ukraina nu. Även om vi ibland känner oss maktlösa så är vi inte det. Ingen insats är för liten. Vi kan utan vidare bestämma oss för att visa omtanke, lyssna på varandra och stå upp för demokratin. Freden börjar med oss. Många på Österlen har visat sig beredda att hjälpa till. Flera föreningar samlar in förnödenheter och kläder och pengar. Vi rustar våra förskolor och skolor och gör oss beredda för att ta emot barnen. Vi gjorde det bra 2015 och framåt och vi kommer göra det bra igen. I Brantevik, Kivik och Simrishamn och kanske säkert på flera ställen i vår kommun har familjer redan fått hjälp med tak över huvudet. Igår talade jag med en man från Brantevik, Erik, som berättar att han och hans fru Svetlana har 4 ukrainare boende hos sig. Erik berättade också om att i vår kvinna finns en ukrainsk kvinna gravid i 8:e månaden. Ett barn som sannolikt kommer att födas väldigt långt bort från sitt hemma. Mina tankar är med alla de som inte fullt ut kommer att få glädjas över det underbara att bli föräldrar. Alla de som har fått se sin vardag vändas upp och ner. Och alla de som tvingas leva med den ständiga oron om och när familjemedlemmar ska återses. Innan jag ska lämna över micken igen för lite ytterligare musik vill jag passa på att tacka alla mina politiska kollegor
som har velat göra den här manifestationen tillsammans med mig. Tack! Ja, vi har valt att spela en sång som heter Fragile, som är skriven av Sting och som verkligen påminner oss om hur ömtålig freden är och hur ömtåliga vi är på jorden. Thank you.
lämna över mikrofonen till Ingemar som ska läsa några dikter för oss. Tack för det. För 200 år sedan i Sverige, till ett annat Sverige än det vi står i nu, så satte sig en diktare vid sitt skrivbord för att skriva en dikt. Han hade varit en stor beundrad av Napoleon. Det var han inte längre, och det framgår av dikten. Det eviga av Esaias Tegnér, två första verserna. Väl formar den starke med svärdet sin värld. Väl flyger som örnar hans rykten. Men någon gång brytes det vandrande svärd och örnarna fälles i flykten. Vad våldet må skapa är vanskligt och kort. Det dör som en stormvind i öknen bort. Men sanningen lever bland bilor och svärd. Lugn står hon med strålande pannan. Hon leder igenom den nattliga värld och pekar alltjämt till en annan. Det sanna är evigt kring himmel och jord. Genljuda från släkt till släkt dess ord. För bara 50 år sedan satte sig en annan av våra kända diktare vid sitt skrivbord för att författa något på ett liknande tema, kan man säga. Tage Danielsson skrev: ilskan är inte den bästa protesten. Ilskan är inte den bästa protesten. Jävlarna ler när det stormar i Eden. Stormen är kort. Vad de fruktar, vad jävlarna fruktar som pesten, det är passaden, monsunen, sydvästen. Frihetens vind är den stadiga vreden. Vi kommer att avsluta vår musikaliska del med att spela en melodi utav George och Ira Gershwin som passar väldigt väl, och den heter Someone to Watch Over Me. Något vi alla behöver. Thank you.
Tusen tack Annika, Mats, Kattis, fina ambassadörer för vår fantastiska kulturskola. Ni ska få lite blommor med er hem, jag delar ut dem när jag har släppt micken. Innan vi avslutar här idag så tänker vi oss tända marschaller. En del är redan tända bakom publiken. Där finns lite skisser på ett hjärta och vi formerar det så fint vi kan. Var rädda om er. Tack för ikväll.